Sådär, då var vi tillbaka igen efter jul och nyår. Haft lite att göra sådana... Nej, det var inget. Jag trodde först att det var någon grafikbugg. Okej, det får vi väl ta och kolla på då. Ja, det ser jag här lite. Lite skadad i huvudet, det får vi göra något åt. Så, det var bättre. Lite i armen också. Yes. Välklädd för nya äventyr. Så det är väl dags att gå vidare kanske med huvudquesten nu när vi har ett fint ställe att utgå från. Som ni kanske har märkt också så är inte Peter med mig idag. Det här kör jag själv. Well, if it is an hour hero. Så han kan... Säga något intressant. Hey, fortfarande there, ganska bitter, verkar det som. Thanks again for helping us get in here. Nej, han har inget nytt att säga. Oh well, då drar vi bara vidare då. Vänta nu. Burke, han lever fortfarande. Vad är det här? You should be proud of your accomplishment. Det här var lustigt, okej. Okay. Frågan är vad som skulle hända om vi nu försöker göra oss av med honom. Nu när alla de andra ghouls har tagit över här. Any moment now, you'll be dead. Are you excited to see that? Det här var faktiskt lite lustigt. Det hade jag inte väntat mig. Det förklarar i och för sig varför jag inte hittade honom förut. Kom hit. Okej. Okay. Var något för nära där. Nothing else to kill. Hey kid. Jag fick lite oväntad hjälp där också. Okay, har jag någonting roligt då? Nej, givetvis inte. Vi tar bara och plockar på oss och så dumpar vi det i rummet, sen smiter vi vidare. Ja, hej då Burke. Det var roligt så länge det varade. Vad har vi för grej? Blue pass card. Vet jag inte ens riktigt vad jag kan tänkas vilja ha till. Jag har två här. Kan vi göra så med den. Jag bär faktiskt inte omkring på så himla mycket tunga grejer för tillfället. Vilket är bra. Kommer alltid behöva konka omkring på saker så det är bra att ha gott om plats. All right. Enough faffing about som man säger. Så ett bra läge nu när vi har varit med och sprängt Megaton och vill ge oss tillbaka dit och kolla vad som har hänt. So let's do that. Gå runt då, så ja. Och jag har inte särskilt mycket ammo för hunting rifle i och för sig. Men däremot så har jag ganska mycket för assault rifle så det ska nog klara sig. Det är bortåt det här hållet om jag inte minns fel va? Kolla kartan. Jajamän. Fort Independence, Springvale, Vault 101, Megaton. Fast Megaton Ruins den här gången, of course. Ja. Vi gör väl som vi sa förut, vi följer vägen. Så är det större chans att man träffar på roliga saker. Jag tror inte vi har varit inne här och kollat faktiskt. Kan passa på att göra det nu på vägen. Eller var det nog, eller det kanske var här inne som var och hämtade, nej det var det inte, det var på det andra stället. Ah! Okej. Okay. Aj, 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 sluta. Ohyra. Ah! Oh, det påminner mig förresten. Jag har inte bytt kläder. Det kan vara en bra idé nu när man ska ut och slåss lite.
Bra bakgrundsmusik här också. Da, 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 da. Jag har lite en annan konnotation till den här låten. Jag vet inte om det är någon som känner till Martin Pearson. Han har gjort en skiva med parodilåtar med Sagan om ringen-tema. Och där är bland annat den med. Jag rekommenderar att ni letar reda på. Det finns på YouTube också, bland annat. Så ja. Huh. Oh, skillbook. Ja, där behöver vi givetvis mer skill för att kunna öppna. Men här kan vi plocka på oss, det väger ju ingenting så. Ja, inte så fruktansvärt mycket intressanta grejer här. Utan lite Nuka Cola som man kan samla på sig. Det är alltid bra att ha. Yes. Så, nu är jag lite mer lämpade att springa ut och härja i vildmarken här. Så inte gå för långt åt sidorna här, men ändå försöka följa någon form av väg. Jag skulle lika gärna bara kunna teleportera mig fram och tillbaka givetvis. Men jag tror faktiskt inte att jag vill göra det. Därför att man får ju i så fall, man missar ju chansen att stöta på roliga grejer på vägen, som ilskna hundar som anfaller mitt ute i ingenting här. Det är nog dags att ta något lite kraftigare. Så där har jag gått om ammo också. Haha. Så. De mår plötsligt inte så bra. Nu är det att göra någonting åt det också. Så också. Där har vi någonting igen. Hmm. Kan detta vara? En hund till? Nej, no, han ser mig givetvis. Sen skulle jag vilja stöta på någonting lite roligare än bara arga hundar, men vi får väl se. Bara vandra fram. Oh! Är det mig den jäken skjuter på? Nej. Ja, det är det kanske. Ja, det är det. Okej, det var inte så roligt. Så ja. Så. Haha. Don't mess with Tess. Jag kan ju passa på att nämna att jag har vad jag har lite för funderingar inför framtiden också, förutom att köra Fallout 3. Så har jag tänkt att ta lite gamla klassiska spel som faktiskt finns översatta till svenska och köra igenom dem. Så det blir Let's Play på svenska. Det kan nog bli lite kul. Det finns några där som jag har på listan som jag väntar på att få bra tillfälle att sätta igång med. Och jag har faktiskt också Fallout New Vegas liggande med alla DLCs. Så det är inte omöjligt att det dyker upp någon gång. Och även Skyrim kan nog bli ganska snart. Det tror jag att jag kommer att varva lite med just Fallout 3 och Skyrim i närmaste tiden. Jag har inte några helt direkta klara planer för någonting än, utan vi får se, det blir vad det blir helt enkelt. Det är bara att hålla ögonen på min YouTube-sida och se vad som dyker upp.
Nu har vi det här stället. Jag kom där uppifrån, men vi testar att gå den här vägen nu och se om vi stöter på någonting roligt. Folk får gärna tipsa mig om ni tycker att den här stilen som jag kör nu, just när det gäller Fallout 3 och med Fallout New Vegas, så har ju Peter bra mycket bättre koll på bägge de två spelarna än vad jag har. Han har spelat bägge två oerhört mycket. Och själv så flummar jag bara omkring lite och har egentligen inte särskilt stor koll på någonting. Jag har ganska bra koll på huvudquesten. Där borta händer det någonting i Fallout 3. Men inte övrigt. Nej, nog lite Raiders som anfaller något. Vi går bort och kollar det. Så ni, i alla fall, min poäng var att ni får gärna tala om ni tycker att den här stilen när jag kör själv är mer intressant, just eftersom jag har så dålig koll och egentligen inte vet vad jag gör. Det kan vara roligare att säga. Eller om ni föredrar när Peter är med och hjälper till och kanske ser till att det styr mig i rätt riktning för att det ska hända intressanta saker. Det blir ju mer random på det här sättet när jag kör själv, onekligen. Dog han där uppe också nu. Jag är osäker på vad som händer faktiskt. Här kan faktiskt strunta i att plocka på oss allt för mycket grejer. Vill inte konka omkring med allt för mycket skräp om det inte behövs. Ja, han var vänlig. Nu kan vi prata lite med honom. Hey there. Ja, han är bara en sån vanlig försäljare. Frågan är om han har något skoj. Nej, givetvis inte. Men det är... Jaha. Okej, det var första gången jag råkade ut för det. Att spelet kraschade bara på mig rätt av. Vilket inte var så där jättekul. Så jag kanske borde faktiskt tänka på att snabbspara lite oftare. Men jag vet inte om jag faktiskt vill springa hela vägen bort dit där jag var. Nu missade jag lite där ändå, så... Jag tror faktiskt att jag fuskhoppar bort till Fort Independence med en gång här. Så är vi precis. I alla fall i närheten av där vi var alldeles nyss. Men ja, vi är rätt klädda för uppgiften också. Vilket är bra. Så då. Jag har ändå använt den här vanliga fixen som man brukar nämna. Med att ändra inifilen och lägga till de här thread-grejerna där. Jag har faktiskt spelat, jag har inte dykt upp någonting hittills innan detta och inte heller när jag har spelat lite grann med en annan karaktär. Nu är det helt en väldans massa som händer här borta. Det ser ut som det är två raiders och en vild hund. Man kan hålla mig borta utan att de märker mig. Oops, så. Det är så verkligen på. Au! Så ja. Så ja. Snabbt sparar vi igen här för säkerhets skull. Tog han vägen där. Squirrel on the stick. Inte intresserad. Så vi går bara vidare här. Snabbspara lite mer. Det är ju den stora nackdelen med detta just när det gäller krascher och buggar och så, att det är fortfarande ett väldigt buggigt spel. Precis när jag först köpte det i somras så kunde jag inte spela det överhuvudtaget. För att det startade ordentligt och det var inga krascher. Så, men vad som hände var att
allting gick i extrem slow motion. Jag fick kanske 2-3 FPS ungefär. Och även i menyerna gick det så slött av någon outgrundlig anledning. Så det var fullständigt ospelbart. Och i slutändan så fick jag installera om Windows för att det skulle lösas. Oh. Nu var det något som exploderade här i närheten. Ah, där är det de ja. De är ute efter mig här. Har jag för mig va? Talon Company. Oh, nu är det mycket på dem här. Va? Jag är lite orolig för att den där bilen ska explodera när jag är nära den här. Så, där kom det ja. Så ja. Och givetvis hade de inget roligt alls. Men den här killen, åh, han hade lite mer skojiga grejer. Definitivt. Men nu börjar jag faktiskt få lite ont om ammo igen här, vilket inte är jättebra. Se hur det ser ut här med mina grejer. Alltid bra att reparera upp sitt junk ifall man behöver det. Och givetvis började vi mörkt också. Vad är vi? Oh! Nej. Ja, det kan man verkligen fråga sig. Okej, jag måste längre norrut. Ja, då följer vi den här vägen helt enkelt. Om det är några andra Fallout-bitna som har reagerat på det, för att jag nämnde, så kan jag tala om det, så i första avsnittet så nämnde jag att jag hade installerat väldigt få moddar. Och en av moddarna som jag nämnde att jag hade installerat är Darnified UI. Oh, nu hamnar jag verkligen mitt i någonting här. Men det har inte synts på de här videorna. Och det är inte så konstigt, för jag hade glömt att aktivera den. Och när jag gjorde det så brötade det också till, så det blev väldigt konstigt. Så jag avinstallerade den igen. Det spelar inte så stor roll, för som sagt, jag körde ju utan den i alla fall. Så då kan jag lika gärna fortsätta att köra. Men det känns som att det är någonting som pågår där, eller så var det bara. Nej, ja, jag förstår. Det är för att jag är i närheten av Megaton. Och här låg det. Så det är spillrorna efter molnet som skapades när Megaton exploderade. Det är det jag klev in i. Ja, jag blir väldigt irradiated här, vilket inte är jättekul. Så, se hur det ser ut här. Ja, jag har ganska hög radiation level, så se om jag kan göra något åt det. Ta ner och dra upp radiation resistance lite. Tills jag hittar ingången i alla fall. Måste gå runt hela vägen nu. Det ska väl vara här borta? Se om det överhuvudtaget går att ta sig in. Här har vi en karavan. Fear not. Ah, fellow student on the path of the wasteland. Jag verkar inte bry sig så mycket om att Megaton har exploderat. Please relax. The type of safety that... See, the world's dangerous and unbalanced place. So, with a little bit of help from the mayor of... Så han kan i alla fall köpa lite ammo och grejer av, och det kan vara bra. Ja, han hade inte så himla mycket, men jag kan köpa lite hunting rifle ammo i alla fall, för det hade jag ont om. Sen har jag lite såna roliga grejer, men det kan vi faktiskt strunta i just för tillfället. Give me a shout if you need anything. Until we...
Ja, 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 verkligen. The bomb is perfectly safe. Ja, det verkar ju faktiskt inte som att det går att gå in. Eftersom alltihop har rasat ihop, så i alla fall inte uppenbart här. Så, ja, ja, nu har vi sett det i alla fall. Det finns säkert mer att göra här, men just nu mitt i natten känns som ett dåligt ställe att smyga omkring där. Så vi fortsätter bara och följer mainquesten, vilket var tanken nu i den närmaste i alla fall. Och då är jag, tror jag att jag hyr sig lite på väg åt fel håll. Mer österut än norrut i alla fall. Upp här igenom. För själva idén nu är att vi ska till Galaxy News Radio och få lite mer info om vart vi ska sen. Och som sagt, har man redan spelat det här spelet sen innan, så vet man redan vart man ska gå sen, och man kan gå dit direkt. Men för att se vad som händer om man beter sig lite olika, och för att vara med om en ganska episk strid på vägen, så ska jag faktiskt följa den här vägen. Svårt att se vart man är på väg nu med allt det här stoftet som har dykt upp nu efter explosionen, men jo, vi är på rätt väg. Definitivt. Nu börjar jag faktiskt känna igen mig. Men det är intressant att det här stoftmolnet sträcker sig så pass långt som det ändå gör. Nu börjar det lätta. Ja, det gör det. Nu dyker det upp saker där på andra sidan. Så dags att smita över floden här. Jag tror att det är här. Ja, eller det som är kvar av floden i alla fall. För om vi går in på våra quests så ser vi här. Find Galaxy News Radio, det är dit vi ska. Lite lätt fusk kanske att slänga upp det så att man får riktlinjerna klara för sig, men whatever. Det kanske kan vara... Oh, nu blev jag upptäckt. Of course, med en gång. Vad gjorde jag där? Jag vet inte. Kom igen då. Så, bort med dig. Men som sagt, det finns ju i New Vegas, så finns det också ett hardcore mode. Där allting blir mycket svårare och mycket mer realistiskt. Och där kanske det kan vara intressant när jag väl kommer så långt att det är dags att spela New Vegas. Att man kan köra som sagt lite svårare och lite mer realistisk stil. Då finns det ju andra moddar säkert som man kan lägga in som gör det enklare. Ja, just det. Jag hade nästan glömt att jag hade aktiverat den. Just precis. Nu ska vi ner i de gamla övergivna tunnlarna här. Det här är lite segt parti har jag för mig. Men, det ska nog gå bra. Bara man har biljett så kan man nog åka med allt man kan. Det vill säga, här finns det vakter och grejer. Så det är en sån. Nu ska vi se. Var kan det tänkas vara någonstans? Här borta. Där. Den ska vi plocka på oss. Och sen går vi hit och aktiverar. Okej, det var helt uppåt väggarna. I am the man. Gäller bara att vara lite logisk. Så
Så, det räcker gott och väl. Aktivera honom. Så får vi lite hjälp med vad det kan finnas för andra typer här nere. Metro Security Protocol initializing. Station Security Grid offline. Men han är lite seg också, så att om vi hittar något kanske vi kan leda det. Ja, titta här. Mole rats. Hallå, vart tog ni vägen? Där kommer de. Ah! Hjälp! De jagar mig! Men, kom hit då din robot. Så. Men. Ja, jag vet att det är det. Kom igen då. Anfall dem. Så, tack så mycket. Hjälp mig! Jag är en resenär! Så. Det var bättre. Tack så mycket. En kvar, men behöver hela lite. Inte whisky, det är inte läge för det nu. Så. En råtta till, vad var den? Ja, om du går vidare också så ska jag också göra det, jag lovar. Kommer du eller? Var tog han vägen? De är snabba de där små råttorna. Och givetvis så är roboten fruktansvärt långsam. Där står han och väntar i dörröppningen. Ja. Kom ut då, kom ut! Kom si! Så! Så ja! Jag tror att det är all nytta vi kan ha av honom. Ja, nu, okej. Okay. Nu snodde han min biljett, tror jag. Men det är lugnt. Vi ska ändå ner här i serviceområdet. Och se vad vi kan hitta. Det här stället är faktiskt lite kul, har jag för mig. För att här kan man vara lite taskig mot de här zombie-ghoulsen om man vill. Så vi ger oss in hit. Det finns lite roligt skräp man kan samla på sig. Ja, oh. Det missade jag nästan. Pengar, bottle caps, det är alltid bra att ha. Allt hjälper. Lunchlådor som är ett par hundra år gamla är nog inte så intressanta däremot. Sånt har man alltid nytta av däremot. Lockpick skill of 50, hur mycket har vi i lockpick? 35 då, är ett tag kvar. Men jag kommer snart att levla, så att det kanske kan vara läge att komma ihåg att den ligger där. Men, det var inte det vi var ute efter, utan det var den här som vi var ute efter. Begin gas main flow test, just precis. Och nu har vi ett problem, för nu börjar min hårddisk att sätta igång och lagga igen. Så ta en liten snabb paus och se om det löser sig. Okej. Vi fortsätter och ser om det funkar nu. Jag vet inte vad det där kan tänkas bero på. Alltså, det är väldigt irriterande. Jag har försökt att stänga av massa andra processer. Jag har tillfälligt stängt av mitt antivirusprogram. Jag har tillfälligt stängt av defrag-program. Och det verkar som att det ändå inte funkar ordentligt. Jag har ingen aning alls. Jag fortsätter och hoppas på det bästa. Men vad som händer nu är att vi sätter på gasen där inne, så att om vi kan tända på där på något vettigt sätt. Hehehe. Nu har vi ingen flamer eller något annat, så, men däremot så kanske det funkar att kasta in en granat. Jajamän, det fungerade utmärkt. Så har vi av med dem. Småfulingarna. Ytterligare ett blue pass card. Man kan säkert använda dem till någonting roligt någonstans. Vi får väl se om vi kan hitta det. Så, ett enkelt sätt att ta hand om alla dem. Där har vi nyckeln som vi hittade förut. Så. Oh, tack så mycket. Här fick jag lite te så där helt
utan att ens fråga om det. Sånt tycker vi om. Nu ser jag, ska jag försöka hålla mig så att jag inte dricker för mycket av det rätt in i mikrofonen bara. Det kanske kan bli lite irriterande. Vilket håll ska vi kanske tänka oss att gå i? Rad Roaches, fast de verkar inte vara så intresserade av mig. Det kanske ändrar sig, vem vet. De ser mig inte i alla fall, jag är hidden. Men där, nu har vi något lite jobbigt på gång här. En supermutant. Han ser mig inte, så det kanske är ett bra läge att smyga sig på. Nej, han såg mig. Dags att byta taktik och vapen. Wow! Jag tror att jag behöver få honom att tappa sitt vapen. Och det är... Okej. Jag behövde faktiskt inte gå så långt. Det gick ganska bra att ta hand om honom i alla fall. De här brukar oftast inte ha jättemycket roliga grejer på sig. Men han hade en granat i alla fall. Den kan vi ta hand om. Jag tror också att det är viss skillnad. Jag kör på normal med den här genomspelningen. Men jag testade att skapa en annan karaktär. Och körde den på very hard. Och det är en väldigt stor skillnad. Särskilt supermutants är fruktansvärt jobbiga på very hard. Och de här är inte heller särskilt svåra att ta hand om här. Men de är ganska jobbiga. Så av den anledningen så är det både jobbigare men också roligare när man spelar på svårighetsgrader. Men så är det på det mesta. Jag brukar oftast köra på standard, om det är normal eller medium eller vad det nu är som är standardinställt på det mesta spel när jag startar dem. Men senaste tiden så har jag börjat att gå ifrån det och köra på svårare redan från början, just för att det ger mer utmaning och det kan ofta bli lite roligare. Och det första kommer jag ihåg var faktiskt ganska episkt när jag körde Half-Life 2, episod 2. Och den, om ni har spelat det så känner till den striden, när man kommer ut ur Antlion-tunnlarna och ska slåss mot två stycken Antlion Warriors samtidigt. Och under den striden så gick det väldigt fort för mig att få slut på precis all ammo jag hade. Jag hade inte minsta lilla kula kvar till något vapen överhuvudtaget. Ja, där var det tur att jag kör på normal, för där var jag väldigt ouppmärksam. Men det betyder att det finns förmodligen något... Nej, givetvis fanns det ingenting roligt alls här inne. Förutom lite vatten. Men det kan man ju faktiskt använda till någonting. Nu börjar det lagga igen. Pause. Okej, jag var tillbaka och den där teddybjörnen verkar ha fått ett anfall. Jag vet inte vad som har hänt med den. Ska vi se. Hur är det man plockar upp saker? Det är inte med Z. Vad är det för mig? Det kanske är ändrat. Vi får kolla det. Jo, grab är Z. Fast det verkar inte hända någonting. Ja, jag ska inte hålla på och fjanta mig för mycket i alla fall. Men vad jag höll på att säga var att i Half-Life episode 2 där. Vad som hände var så att ganska tidigt in i striden så fick jag slut på all ammo jag hade. Och det slutade med att jag fick bara slänga saker på fienderna. Men det gick. Efter en väldigt, väldigt lång och väldigt hård strid så klarade det faktiskt. Det var den jobbigaste striden i hela det spelet. Vilket var ironiskt med tanke på att det var den första. Och ni som har spelat det här innan vet nog kanske varför jag smyger mig fram just nu. Fast det verkar väldigt tomt. Där kommer han, jag tänkte väl det. Och där kommer mitt understöd. Det var dem jag väntade på. Så, nu kan jag gå in och köra lite också. Så att jag får lite XP.
Ja, det var bara den. De hann ta hand om den andra killen helt själva. Nu har jag ganska ont om ammo till mitt assault rifle, så nu är det dags att byta till hunting rifle här. Jag har inte lika mycket skada, men det är... Men det är kul att använda. Jag har alltid gillat att köra den sniper-stilen i sådana här spel. Ja, fortsätter de skjuta? Var det någon mer? Nej. You don't need to worry. We're the best outfit in the whole Brotherhood of Steel. Oh, yes sir. Sorry, brother. No. Ingen här som är särskilt talför. Det är väl hon, tror jag. Look, som ja. I don't know who you are, but you don't belong here. So, the super mutants have overrun our brothers at the Galaxy News radio building, and we're headed there to back them up. You can tag along if you want, but keep your head down and try not to do anything stupid. Så det är där, ja. I'm Sentinel Lions of the Lion's Pride, with the Brotherhood of Steel. Don't worry, ja. We're on your side. At least I hope so. Ja, vi får väl se. There aren't a lot of safe places in the ruins. Unfortunately. Ja. Det är det här jag menar. Nu kommer en ganska så episk strid här längre fram. Så de här snubbarna ska vi definitivt hänga på. Och så ska vi också passa på att skaffa oss lite grejer innan vi kan. För att här har vi en kille som inte behöver sina saker. Så vi kan gott plocka på oss dem. Vi kan ju tyvärr inte använda dem än. Men det kommer. Det kommer, det kommer. Five mutants released from their torment. The rest are keeping their heads down. Good. Jennings? Och här behöver vi ju faktiskt inte göra så mycket utan att bara följa med dem. Welcome. All right. It's the usual drill. Redden, you just do whatever Paladin Vargas says and keep your mouth shut. Yes, ma'am. So. Let's go. Inget roligt. Men här kommer en massa folk. Ja, hoppa, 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 hoppa. Jaha, så ja. Oh, aj, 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 aj. Alltså, det hjälper att hålla lite FPS-bana här i alla fall. Jag behöver visst hela min arm lite. Ja. Och inte så lite heller. Ja, det räckte faktiskt så där. Så. Åh oh, nej! Jävligt dålig timing. Så, vi fortsätter. Så. Det får vi hoppas. Lite mer ammo och reparationsgrejer. Oh, nu hade jag precis så mycket att... Om jag plockar på mig minsta lilla grej till så går jag över min limit. Så att det är nog en bra idé att gå in och plocka på sig och reparera lite. Så vi plockar på oss den så att jag blir bättre på att reparera. Och så reparerar vi upp lite grejer så att... Så att jag inte har fullt så mycket grejer att släpa runt på. Så... Det som gjorde väldigt stor skillnad just nu var just att jag plockade på mig de här som väger en hel del. Och jag har inte jättemycket strength ändå. Så jag kan ju inte konka omkring på hur mycket som helst. Oh, behöver byta tillbaka också. Väldans vad han skriker. Han hade mycket grejer. Gott om ammo och... Oh. Ja, väldigt mycket trevliga saker. Ja, där blev jag encumbered. Så vi får göra den här lilla grejen igen. Så, det var bättre. Och byta tillbaka. Vad är det här?
Oh my, danger! Väldigt mycket duck and cover där för er. Om ni inte har sett den videon så bör ni göra det. En riktig klassiker. Amerikansk propaganda från andra världskriget. Fruktansvärt underhållande på sitt cheesy sätt. Oh, aj, aj, aj. Nu var jag oförsiktig igen. Det är för att jag inte väntar in kollegorna. Här kommer de. Så ja. Så, det var bättre. Strunta plocka på mig. Jag tar bara ammon just nu. Nu när jag vet att jag har så mycket. Där har vi en döing till. Nu har vi, ja, här har vi däremot intressanta grejer. Fatman och Mini Nuke, väldigt intressanta saker. Och jag är ändå overencumbered så då kan vi lika gärna plocka på oss hans rustning också. Hur bra ser den ut? Se om vi kan. Ja, den ska vi definitivt reparera. Så på med utility jumpsuit och reparera på här. Och nu kommer det som jag snackade om här. You think those were all the uglies in DC? You take the east side, I'll go west. Jag har ett problem här med att jag är overencumbered nu. Och jag kommer behöva vara så bra som möjligt nu på att använda min. Men jag har den som ger plus i big guns. Och det är väl det som jag kan använda mig av. Ja, nu hör jag att det händer grejer här. Ja. Där. Behemoth, ja. Ja, ingen liten typ. Bra, han kommer till mig, han kommer till mig, han kommer till mig. Sluta, gå bort, gå bort, gå bort, gå bort. Aj. Okej, okay. Det där gick inte så bra. Jag får gömma mig bakom någonting och försöka få så att han inte når mig. Så om vi försöker smita bort hit så fort vi bara kan. Och det är inte så fort det. Ja, här kommer han igen. Där har vi en. Där har vi faktiskt en döp snubbe till. Så ja, vi plockar på hans grejer också. Lika bra. Så, och så upp för trapporna. Kom igen, kom igen, kom igen. Nu jävlar ska det här väl gå. Så ja, halva livet borta på en smäll. Och där var andra halvan. Yes. I am the woman. Mm. Ja. Han bar omkring på en massa kul grejer. Det är väldigt synd att jag blir overencumbered så att jag inte kan köra quick travel och hoppa snabbt tillbaka och dumpa alla de här grejerna borta i mitt rum. When we get back to the citadel, I'll talk to the scribes. Let it be chronicled that Paladin Redden passed her test. Ja. Let's see if they've got anything to drink. I guess it's my turn to thank you. Ja, varsågod. Anyway, det var så lite så. The area is secure, so you're free to talk to Three Dog if you need to. Ja, tack så mycket. I'll take that as a compliment. If we don't try to keep the mutants from killing everyone and everything in the capital wasteland, who will? Ja, det kan Brotherhood fråga does sig. Its best, but sometimes it takes a little something special. That's where the lion's pride comes in. I'm sure. You can handle yourself. I'll give you that. Ja, det vet jag väl. Let's not get carried away. Ja, vi får väl se.
Watch yourself. Vi får se. Jag tror nog att ni inte har sett det sista av mig. Och där har vi radiostationen. Så det här blir kanske ett lagom ställe att avrunda när vi väl har tagit oss in här. Och jag behöver också ta reda på vad det är som händer med min dator och varför det börjar lagga så mycket ibland. Jag vet att det har någonting med hårddisken att göra, men jag vet inte riktigt vad det beror på. Jag får mig att jag inte bara kan gå rakt in i temat. Så, och då kan jag gå in. Yes. Och där nöjer vi oss för dagen. Sådär, då var vi tillbaka igen efter jul och nyår. Haft lite att göra sådana... Nej, det var inget. Jag trodde först att det var någon grafikbugg. Okej, det får vi väl ta och kolla på då. Ja, det ser jag här lite. Lite skadad i huvudet, det får vi göra något åt. Så, det var bättre. Lite i armen också. Yes. Välklädd för nya äventyr. Så det är väl dags att gå vidare kanske med huvudquesten nu när vi har ett fint ställe att utgå från. Som ni kanske har märkt också så är inte Peter med mig idag. Det här kör själv. Well, if it is an hour here, Se hur han kan... Säga något intressant. Han är fortfarande ganska bitter, verkar det som. Thanks again for helping us get in here. Nej, han har inget nytt att säga. Oh well, då drar vi bara vidare då. Vänta nu. Burke, han lever fortfarande. Vad är det här? You should be proud of your accomplishment. Det här var lustigt, okej. Okay. Frågan är vad som skulle hända om vi nu försöker göra oss av med honom. Nu när alla de andra ghouls har tagit över här. Any moment now, you'll be dead. Are you excited to see what that's like? Det här var faktiskt lite lustigt. Det hade jag inte väntat mig. Det förklarar i och för sig varför jag inte hittade honom förut. Kom hit. Okej. Okay. Var någon för nära där? Nothing else to kill. Hey kid. Jag fick lite oväntad hjälp där också. Okay, har någonting roligt då? Nej, givetvis inte. Vi tar bara och plockar på oss och så dumpar vi det i rummet, sen smiter vi vidare. Ja, hej då Burke. Det var roligt så länge det varade. Vad har vi för grej? Blue pass card. Vet jag inte ens riktigt vad jag kan tänkas vilja ha till. Jag har två här. Kan vi göra så med den. Jag bär faktiskt inte omkring på så himla mycket tunga grejer för tillfället. Vilket är bra. Kommer alltid behöva konka omkring på saker, så det är bra att ha gott om plats. All right. Enough faffing about, som man säger. Så ett bra läge nu när vi har varit med och sprängt Megaton och vill ge oss tillbaka dit och kolla vad som har hänt. So let's do that. Som anfall något, vi går bort och kollar det. Så ni, i alla fall, min poäng var att ni får gärna tala om ni tycker att den här striden när jag kör själv är mer intressant just eftersom jag har så dålig koll och egentligen inte vet vad jag gör. Det kan vara roligare att säga. Eller om ni föredrar när Peter är med och hjälper till och kanske ser till att det styr mig i rätt riktning för att det ska hända intressanta saker. Det blir ju mer random på det här sättet när jag kör själv, onekligen.
Låg han där uppe också nu? Jag är osäker på vad som hände faktiskt. Här kan faktiskt strunta i att plocka på oss allt för mycket grejer. Vill inte konka omkring med allt för mycket skräp om det inte behövs. Ja, han var vänlig. Kan vi prata lite med honom? Hey there. Ja, han är bara en sån vanlig försäljare. Frågan är om han har något skoj. Nej, givetvis inte. Men det är... Jaha. Okej, det var första gången jag råkade ut för det. Att spelet kraschade bara på mig rätt av. Vilket inte var så där jättekul. Så jag kanske borde faktiskt tänka på att snabbspara lite oftare. Men jag vet inte om jag faktiskt vill springa hela vägen bort dit där jag var. Nu missade jag lite där ändå. Så jag tror faktiskt att jag fuskhoppar bort till Fort Independence med en gång här. Så är vi precis. I alla fall i närheten av där vi var alldeles nyss. Men ja, vi är rätt klädda för uppgiften också. Vilket är bra. Så då. Jag har ändå använt den här vanliga fixen som man brukar nämna. Med att ändra INI-filen och lägga till de här thread-grejerna där. Jag har faktiskt spelat... Jag har inte dykt upp någonting hittills innan detta. Och inte heller... Jag har spelat lite grann med en annan karaktär. Nu är det helt en väldans massa som händer här borta. Det ser ut som det är två raiders och en vild hund. Man kan hålla mig borta utan att de märker mig. Oops, så. Så ja. Snabbt sparar vi igen här för säkerhets skull. Jag tog han vägen där. Gå runt då, så ja. Inte särskilt mycket ammo för hunting rifle i och för sig. Men däremot så har jag ganska mycket för assault rifle, så det ska nog klara sig. Det är bortåt det här hållet om jag inte minns fel, va? Kolla kartan. Jajamän. Fort Independence, Springvale, Vault 101, Megaton. Fast Megaton Ruins den här gången, of course. Vi gör väl som vi sa förut, vi följer vägen, så är det större chans att man träffar på roliga saker. Jag tror inte vi har varit inne här och kollat faktiskt. Kan passa på att göra det nu på vägen. Eller var det nog, eller det kanske var här inne som var och hämtade. Nej, det var det inte, det var på det andra stället. Ah! Okej. Okay. Aj. Sluta. Ohyra. Det påminner mig förresten. Jag har inte bytt kläder. Det kan vara en bra idé nu när man ska ut och slåss lite. Bra bakgrundsmusik här också. Da. Jag har en liten annan konnotation till den här låten. Jag vet inte om det är någon som känner till Martin Pearson. Han har gjort en skiva med parodilåtar med Sagan om ringen-tema. Och där är bland annat den med. Jag rekommenderar att ni letar reda på. Det finns på YouTube också, bland annat.
Så ja. Oh, skillbok. Ja, där behöver vi givetvis mer skill för att kunna öppna. Men här kan vi plocka på oss, det väger ju ingenting så. Ja, inte så fruktansvärt mycket intressanta grejer här. Utan lite Nuka Cola som man kan samla på sig. Det är alltid bra att ha. Yes! Så, nu är det lite mer lämpade att springa ut och härja i vildmarken här. Så inte gå för långt åt sidorna här, men ändå försöka följa någon form av väg. Jag skulle lika gärna bara kunna teleportera mig fram och tillbaka givetvis. Men jag tror faktiskt inte att jag vill göra det. Därför att man får ju i så fall, man missar ju chansen att stöta på roliga grejer på vägen, som ilskna hundar som anfaller mitt ute i ingenting här. Det är nog dags att ta något lite kraftigare. Så, där har jag gott om ammo också. Haha. Så. De har plötsligt inte så bra. Nu är det att göra någonting åt det också. Så också. Där har vi någonting igen. Hmm. Kan detta vara? En hund till? Nej, no, han ser mig givetvis. Så. Sen skulle jag vilja stöta på någonting lite roligare än bara arga hundar, men vi får väl se. Bara vandra fram. Oh! Är det mig den jäken skjuter på? Nej. Ja, det är det kanske. Ja, det är det. Okej. Det var inte så roligt. Ja! Såja. Så. Haha. Don't mess with Tess. Jag kan ju passa på att nämna att jag har vad jag har lite för funderingar inför framtiden också, förutom att köra Fallout 3. Så har jag tänkt att ta lite gamla klassiska spel som faktiskt finns översatta till svenska och köra igenom dem. Så det blir Let's Play på svenska. Det kan nog bli lite kul. Det finns några där som jag har på listan som jag väntar på att få bra tillfälle att sätta igång med. Och jag har faktiskt också Fallout New Vegas liggande med alla DLCs. Så det är inte omöjligt att det dyker upp någon gång. Och även Skyrim kan nog bli ganska snart. Det tror jag att jag kommer att varva lite med just Fallout 3 och Skyrim i närmaste tiden. Jag har inte några helt direkta klara planer för någonting än. Utan vi får se, det blir vad det blir helt enkelt. Det är bara att hålla ögonen på min YouTube-sida och se vad som dyker upp. Har vi det här stället? Jag kom där uppifrån, men vi testar att gå den här vägen nu och se om vi stöter på någonting roligt. Folk får gärna tipsa mig om ni tycker att den här stilen som jag kör nu, just när det gäller Fallout 3 och med Fallout New Vegas, så har ju Peter bra mycket bättre koll på bägge de två spelarna än vad jag har. Han har spelat bägge två oerhört mycket. Och själv så flummar jag bara omkring lite och har egentligen inte särskilt stor koll på någonting. Jag har ganska bra koll på huvudquesten
Där borta händer det någonting i Fallout 3. Men inte i, inte övrigt. Nej, nog lite Raiders. Squirrel on the stick. Inte intresserad. Så vi går bara vidare här. Snabbspara lite mer. Det är ju den stora nackdelen med detta just när det gäller krascher och buggar och sånt. Det är fortfarande ett väldigt buggigt spel. Precis när jag först köpte det i somras så kunde jag inte spela det överhuvudtaget. För att det startade ordentligt och det var inga krascher. Så, men vad som hände var att allting gick i extrem slow motion. Jag fick kanske 2-3 FPS ungefär. Och även i menyerna gick det så slött av någon outgrundlig anledning. Så det var fullständigt ospelbart. Och i slutändan så fick jag installera om Windows för att det skulle lösas. Oh. Nu var det något som exploderade här i närheten. Ah, där är det de gör. De är ute efter mig här. Har jag för mig, va? Talon Company. Jo, nu är det mycket för dem här. Jag är lite orolig för att den där bilen ska explodera när jag är nära. Så, där kom det, ja. Så, ja. Och givetvis hade de inget roligt alls. Men den här killen, åh, han hade lite mer skojiga grejer. Definitivt. Men nu börjar jag faktiskt få lite ont om ammo igen här. Vilket inte är jättebra. Se hur det ser ut här med mina grejer. Alltid bra att reparera upp sitt junk. Ifall man behöver det. Och givetvis började vi mörkt också. Vad är vi? Oh! Nej. Ja, det kan man verkligen fråga sig. Okej, jag måste längre norrut. Ja, då följer vi den här vägen helt enkelt. Om det är några andra Fallout-bitarna som har reagerat på det, för att jag nämnde, så kan jag tala om det, så i första avsnittet så nämnde jag att jag hade installerat väldigt få moddar. Och en av moddarna som jag nämnde att jag hade installerat är Darnified UI. Oh, nu hamnar jag verkligen mitt i någonting här. Men det har inte synts på de här videorna. Och det är inte så konstigt, för jag hade glömt att aktivera den. Och när jag gjorde det så brötade det också till, så det blev väldigt konstigt. Så jag avinstallerade den igen. Det spelar inte så stor roll